Hej igen, här kommer sista uppgiften då från geometriprovet version 2. Vi har ett rymdskepp sett underifrån här och vi har en stor hemsk lucka som ser ut så här. Den är kvadratisk och överst är general Strongarm, misstänker att den är 6x6 meter precis. Så sitter ett måttband på det här rymdskeppet. Av någon anledning så visar att det är exakt 5 meter den här sträckan här vid kanten av framdelen av skeppet. Och vi ska räkna ut hur stor den här delen är på rymdskeppet, annars så kan vi inte rädda mänskligheten. Då ska vi se, hur kan jag göra det då? Ett ganska fiffigt sätt här är att börja med att dela den här rymdskeppsgrejen här i två halvor. Då får vi nämligen två stycken likformiga trianglar. Vi har dels den här triangeln, dels den här triangeln. Vi kan konstatera att den här triangeln här ute, den är samma som den här, den är kongruent med den här, för den har lika långa sidor och samma vinklar och alltihopa. Så vi kan säga att här också har vi x meter. Om den här höjden här är 6 så kommer den här sidan på den triangeln vara 3, hälften av 6. Då kan vi använda Pythagoras sats, jag kommer inte göra alla steg här nu. Men då kommer jag säga att den här sidan där blir 4. Då ska jag Pythagoras sats. Så. Och om de här är likformiga, de här två trianglarna, så betyder det att den stora stor sträcka delar med liten sträcka kommer vara samma oavsett vilka sidor vi tittar på. Så då kan vi göra så här för att se. Likformighet kolon x, stora sträckan här, delat med motsvarande sträcka på den mindre figuren, delat med 5, ska vara samma sak som stora sträckan, delat med motsvarande sträckan i lilla figuren. 6 genom 3. Och det här blir en ekvation där vi till slut kan få fram att vad då x är lika med 7,5 meter. Så det var den snälla delen av det hela. Sen fanns det en B-uppgift här och den ligger på A-nivå för att lösa en sån där. Då säger vi inte längre att vi har 6 meter här utan vi har H. Ska vi se om jag kan skriva in det. Jag gör det med grönt. Jag kallar det för H istället. Åh gud vad fult det blev. Jag skriver på det svarta. H. Och i så fall så blir det här då H delat med 2. Vi kan göra precis på samma sätt som nyss, bara det att vi måste behålla den här H-uttrycket, H-variabeln, för att räkna ut vad X är. Om vi börjar med att räkna ut den, nu byter jag färgen för det här blir verkligen gräsligt. Se, jag byter till och med sida helt och hållet. Vi har en triangel, en liten triangel, så. Den sidan är 5, den sidan är H genom 2. Så har vi en stor triangel, den sidan är X och den här sidan är H. Okej, så här mycket vet vi. Då kan vi räkna ut den här sidan med Pythagoras sats. Pythagoras sats skriver jag så här bara. Kallar den här sidan för vad då? Y kanske. Då vet du att y kvadrat är lika med låt oss backa ett par steg. Vi vet att 5 i kvadrat är lika med y kvadrat plus h genom 2 i kvadrat. I så fall så blir y lika med roten ur 25 minus, jag skriver h kvadrat genom 4. Nu skriver jag inte alls det. Jag skriver h kvadrat genom 4. Gud, fint jag skriver. Så. Okej. Okay. Då har vi ett uttryck för vad y är lika med. Trevligt. Och då kan vi då räkna ut när vi har likformighet. Likformighet. Det är att stora delat med lilla är alltid samma. Vi har alltid samma skalfaktor. X delat med 5. Ta hypotenuserna och dela med varandra så får vi skalfaktorn.
Det ska vara samma sak som om vi tar h här och delar med y. Kan vi testa det då? H delat med y. Och det i sin tur då blir h delat med roten ur 25 minus h kvadrat genom 4. Om vi latchar runt med det här uttrycket en bit då. Vi tar egentligen bara gånger 5 på båda sidor. Så ser vi vad det blir. Då får vi fram att x är lika med. Då ska vi se. 5h delat med roten ur 25 minus h kvadrat genom 4. Och det är vårt svar. Det var den uppgiften det. Kan ju skriva ett, kan jag skriva ett svar också. Svar x är lika med 5h delat med roten ur 25 minus h kvadrat genom 4. Och det är möjligt att man kan förenkla det där uttrycket på något vis, men jag känner inte till hur riktigt. Vi kan inte få bort här roten ur tecknet i alla fall. Kan få det till täljaren om vi skulle verkligen vilja, men det vill inte jag just nu. Det var det. Vi ses i nästa uppgift. Då ska vi kolla på version 1 av provet. Vi ses där. Hej då!